God morgon allihopa. Välkommen tillbaka till en video. Jag har försovit mig. Jag måste bara spela in här väldigt snabbt. Men ni kan kommentera om ni har sovit gott. Jag har gjort det. För nu måste jag dra till bussen. Så då hörs vi i nästa video. Tack för mig. Ha det bra. Nu måste jag dra till bussen. Hej då.